fortsätter lite på det vi pratade om i den förra filmen om vikt. Och det är när det blir krånglar till sig lite kanske här när man kan uttrycka kilo eller kilogram om vi ska vara noga. Vi säger ju ofta kilo, men vi menar kilogram. Om man ska uttrycka det i den inte hela kilogram, då behöver vi skriva det som decimaltal. Vi ska titta på ett sådant exempel. Vi tar 1200 gram. Vi vet att 1000 gram är 1 kilo. Men vad blir då 1200 gram? Jo, det måste ju då bli 1,2 kilogram. Om vi tar 800 gram, då vet vi att det är lite mindre än 1 kilo. Då måste det vara 0, någonting. Och det är ju nästan 1 kilo. Så det måste alltså vara 0,8 kilogram. Så på så sätt kan man uttrycka det här när vi skriver det som gram och vi skriver det som kilogram med decimaltal.